Vad får man om man tar en chefstrateg, en chefsekonom och 2 helt vanliga programledare? Jo, man får veckans sista börslunch. Varmt välkomna. Så är det verkligen. 2 livslevande chefer har vi med oss idag. Vi har Susanne Spector, chefsekonom på Danske Bank, och så har vi Mikael Levin som är chefstrateg på norska Formue. Välkomna båda 2. Tack. Tackar. Kul. Är ni taggade? Vilket? Det är som sagt jul snart, om det har undgått någon. Vad har ni för tillgångar ni helst lägger under julgranen? Micke? Ja, jag är ju obotlig optimist, eller jag försöker vara i varje fall. Så att, jag gillar ju tillgångslaget aktier. Så att det får nog bli en MSCI Acqui eller All Country World Index. Det kommer man väldigt långt på. Det kommer barnen bli jätteglada över. Och så Ja, men som makroekonom så vill man väl också hålla sig generellt. Men vi är positiva på Sverige, så det får väl bli någon svensk fond och kanske lite bundna bolån också. det kommer Bundna bolån. mina söner bli jätteglada. Ja, Men det låter väl bra. det låter jättebra. Vi ska Bundna bolån, ja. Vi ska dyka ner ännu mer alldeles strax. Och det är väldigt tunt på nyhetsfronten idag, men vi hostar ändå fram att Boliden kommer med någon slags uppdatering om sin syn på 2026. Jag vet inte om du har några reflektioner? Lite splittrad bild verkar det vara bland analytiker. Hälften säger att de ska höja prognoserna, hälften ska sänka det. Men det som var väl intressant var väl att investeringarna går ner i år, vilket kanske öppnar upp lite utdelningar och sånt där. Man kanske har tröttnat på att Boliden konstant ska putsa in så mycket pengar. Ja, vi får se. Ja, kul för de aktieägarna idag. Boost kan vi också nämna som handlas ner 4,5% efter att storägaren Ferd sålt en del av sitt innehav motsvarande cirka 5% av kapitalet. Det var en rabatt på 7% så att aktien inte ner lika mycket. Så att det kanske man kan se som positivt. De meddelade ju här tidigare i veckan att det varit en positiv Black Friday för dem. Och på tal om positivt, för att nu har jag nämnt det säkert 5 gånger, så kan vi säga att det kommer positiva signaler från Sverige den här morgonen. Branschorganisationen Visita rapporterar nämligen att antalet belagda hotellrum i Sverige ökade med 5% i november jämfört med för 1 år sedan då. Och högre takt än september. Kul. Du hade några spaningar på det här, eller hur? Nej, men det är ju jättespännande. Vi kommer att prata mycket mer om konsumenten senare. Det här är ju liksom snack om en evig följetong om den svenska konsumenten. Men det här är ju faktiskt en positiv signal. Och det jag slås över också, det är att jag tror igår eller förrgår så fick vi en vinstvarning från amerikanska Marriott som visar att amerikanska konsumenter, där är det liksom ingen bra alls. För de som inte vet vad Marriott är. Ja, det är en stor internationell hotellkedja, men också framförallt amerikanska hotellgäster lyser med sin frånvaro. Vi ska prata mer om konsumenter, men positivt. Verkligen. Ja, men vi ser ju allt mer positiva signaler för Sverige och inte minst den här starka utvecklingen vi har haft under hösten. Där är konsumenten varit det som driver. Och det är ju kul att det äntligen händer. Verkligen. Jag tänkte vi kan väl börja med, vi har en del grafer idag, men vi tänkte börja med att sätta tonen för 2026, för det är ändå det som börjar bli allt mer intressant. För ni vet att varje år så vänder vi blad den 1 januari. Och vi Glömmer allt som varit. Glömmer allt som varit. Nollställt. Micke, det här är en lista på vad som talar för och emot, kan man väl säga. Och Susanne, du får gärna lägga till här också. Det är väldigt mycket här, men vad är liksom det främsta som talar? Du sa ju innan att du är optimist. Ja, försöker vara i varje fall. Det är bra. Och lite på den där, nu vänder vi blad. Det gör vi ju aldrig. Vi gillar ju att tänka i kalenderår, men det är ju klart att 2025 följer med in i 2026. Så det är ju inte så att vi startar på scratch. Men jag skulle vilja säga att, och där tror jag du kanske håller med mig lite Susanne, att just finanspolitiken och penningpolitiken i förhållande till den globala ekonomin är ju båda liksom, bränsle i tanken. För att penningpolitiskt, vi har ju haft 2 år nu med, jag vet inte hur många centralbankssänkningar eller räntesänkningar, så att penningpolitiken är ju oerhört liksom stimulativ. Och sen finanspolitiken, det spelar ingen roll vad man tittar runt om i världen. Det är ju, man spenderar ju som det inte fanns någon morgondag. Och det är ju klart att det här kommer att hjälpa den globala ekonomin. Men är inte det här lite grann att skjuta ett problem framför sig? Att vi liksom bara spendera. Finns det utrymme för så här mycket spenderande i Europa och USA eller vad det är?
Men det är ju rätt stora skillnader. Här på hemmaplan kan man väl säga att det finns utrymme för att spendera på det här sättet. Men i USA där är det ju ett skuldproblem som på något sätt någon gång kommer att förmodligen bli ett tema. Men än så länge så är vi inte riktigt där. Och den amerikanska ekonomin har ju både expansiva liksom, finansiella förhållanden, när man tittar på börsutveckling och annat, och en expansiv finanspolitik. Sen i Europa är det ju lite splittrat. Tyskland ska spendera mycket medan andra behöver gå i lite mer stramare riktning. Så där blir det inte lika mycket hjälp av finanspolitiken i alla fall. Men här på hemmaplan så står vi inför en expansiv mix. Både räntesänkningar, 2 till som kom här under året, och mycket pengar rakt ut till hushållen nästa år. Och vi har väl hyggliga statsfinanser i Sverige. Men det är inget fel på statsfinanserna. Sen kan man alltid diskutera, givet att nu konsumenten börjar ha kommit igen rätt bra redan innan de här pengarna kommer ut, om det var klokt att lägga så mycket direkt ut till hushållen eller om det hade funnits andra saker att göra för att bygga Sverige starkt. Det är lätt att vara efterklok. Du nämnde att du vill försöka vara optimist i alla fall. Tycker du att det är lätt eller svårt i dagens miljö att vara optimist? Ja, jag skulle säga det är lättare, eller det är hårfint. Ja, precis. Hårfint kol. Men bara för att återvända till 2025, apropå det där med att gå in i ett år med vissa förväntningar, vilket vi gjorde där också. Det gick ju från då klang- och jubelföreställning till att det är över nu, någonstans i april. Och sen när vi stänger böckerna nu här om ett par veckor, så ser det ut som 2025 kommer bli liksom ett kanonår oavsett tillgångslag egentligen. Så att saker och ting kan ju ändra sig fort, och den där lilla listan, det är ju liksom, det är några faktorer, det finns väldigt många andra också. Och vi kan titta på just vinstförväntningar. För om inte jag är helt ute och cykla så var vinstförväntningarna inför 2025 också tvåsiffriga tal, och det blev inte det. Och nu verkar det som att 100% tror att det kommer bli väldigt höga vinsttillväxtsiffror. Det är klart att det är bra, men finns det en risk för att man besvikelse? Finns det ju alltid, men jag känner mig ju mer positiv inför nästa år ändå än vad jag gjorde när vi kom in i 2025. Ja. Kanske framför allt här på hemmaplan. Men det finns ju ändå, vi har överträffat vinstestimaten en hel del i år också. Och tittar vi framåt, man har jobbat mycket på kostnadssidan. Om vi nu får lite bättre fart i ekonomin så kan man få en ganska bra hävstång på den positiva utvecklingen. Så att vi ser fortfarande ett positivt momentum, och det är ju väldigt viktigt för börsen framför allt, att det blir bättre. Vi kanske inte är på en fantastisk plats, men det går åt rätt håll, och det går åt rätt håll snabbare. Och när det gör det, då brukar ju saker och ting vi brukar få en god utveckling. Och är man orolig över värderingar och annat, så det brukar ju oftast bli ett problem när saker blir sämre, och när de blir sämre snabbare. Och där är vi långt ifrån. Så det gör mig också tryggare att vi åtminstone ett tag till kan leva vidare i den här positiva marknadsmiljön. Och sen ser det ju bättre ut i realekonomin. Och det föder ju såklart in i börsutvecklingen också. För jag noterade på din lista där i början, på den negativa vågskålen så låg värderingar. Ja. Och det här är ju det här är P-tal, globala aktier framåt, och Precis. det är klart att den är högre än snittet, eller historiska snittet. Sen är ju, i och med att det är ett globalt index det här, så det är ju stora skillnader. USA är ju mer utsträckt, och framförallt då techsektorn som alla vet, som har dragit upp värderingen inte bara för amerikanska utan även för globala aktier. Sen finns det ju andra regioner som givet sitt historiska snitt är mer normalt prissatta. Men det kommer ju ner, precis som du säger, till vinsterna, och 2025 där skulle jag definitivt hålla med om att det är en positiv överraskning. Vi gick in i året med 10%, och sen efter Liberation Day var vi nere på 4 eller någonting sånt där. Men nu är vi uppe på 10 igen, och bolagen har ju konsistent slagit förväntningarna. Och då menar jag framförallt amerikanska bolag, och det är ju det vi fokuserar på marknaden, skulle jag vilja säga, eftersom USA är 65% på ett globalt index, och vad som händer med de amerikanska vinsterna, det är det som flyttar tillgångslaget aktier. Så att 2025 står ju ut lite där i positiv bemärkelse, att förväntningarna i början av året faktiskt möttes i slutet av året. Jag tycker det är spännande. Vi pratar om att vinsterna ska öka så mycket, och vi har även pratat väldigt mycket senaste veckan
om K-shaped economy och konsumenten och så. Hur länge kan liksom, till exempel den amerikanska börsen fortsätta att gå så bra och vinsterna fortsätta öka om den amerikanska konsumenten inte riktigt kommer igång? Vi ser ju den här bilden, eller hur? Men här suspenderar vi. Ja. Eller? Nej, men det är som sagt lite beroende på konsumentundersökningen som man använder. Här är det väl University of Michigan, tror jag. Så är ju liksom folk inte jättepositiva inför framtiden, men lik förbaskat då så drar de till Walmart eller Target eller någonting sånt och fyller bilen med prylar. Så att det är ju inget fel på viljan, men du nämnde den här K-formade. Att det är ju liksom de med mer pengar. Det är väl de 10% med mest tillgångar i USA som står för 50% av konsumtionen eller någonting sånt där. Och då har man ju den här kopplingen till bland annat tillgångspriserna då, att så länge de håller sig höga och fina, då finns liksom kraften att spendera. Jag hörde någonstans om Black Friday som var precis att det var historiskt mycket konsumtion som skedde med korta lån. Alltså. Ja, men det där är alltid svårt också, för det är en hel del så där man köper på kreditkort. Alltså det är inte nödvändigtvis bara lån i den bemärkelsen, utan man handlar på kredit. Många handlar ju på kredit i vanliga fall också. Så jag tycker det är svårt. Men visst, man får ju en del så där oroväckande signaler, och särskilt i hans X-flöde eller vad vi ska kalla det, så dyker det upp. Men det har det ju också gjort de senaste 5 åren, så det är alltid svårt att liksom placera in det där. Sen är det konsumentförtroendet, det är lite av ett mysterium. Det är lågt på väldigt många håll. Och man kan tänka sig att det inte bara hur det ser ut i plånboken, utan att vad som händer i världen påverkar. Och det kanske påverkar mer när man svarar, tror man att det är bättre om ett år eller inte. Men sen när man väl står där och ska köpa sina julklappar eller köpa mat eller fundera på sin vardagskonsumtion, då kanske det är om man har mer pengar kvar på kontot eller inte som avgör hur man konsumerar. Men känslan tycker jag är om man lyssnar på skeptikerna, bäsarna, så försöker jag är jättepositiv. Så hänger, nu pratar jag om USA framförallt, så hänger de upp väldigt mycket av sina case på just den amerikanska konsumenten. Att den mår sämre och sämre och sämre. Det låter ju så, framförallt om man tittar i sociala medier, vilket jag verkligen försöker undvika. Så är det tydligt, tycker jag, att man hänger upp det på det. Värdering ibland, men framförallt den amerikanska konsumenten. Håller ni med om den bilden? Men det är ju klurigt, just den här tudelningen i den amerikanska ekonomin förstås. Men det finns ju... Ja, vi tror att USA kommer vara tillräckligt bra för att man ska klara börsen. Inte att USA kommer vara starkt, utan det är ju en inbromsning i den amerikanska ekonomin. Men däremot så fortsätter vi ungefär som nu. Och vi tror att det räcker för att du ska kunna ha fortsatt god vinsttillväxt. Men det är klart att det finns osäkerheter kring det här med räntor, med räntesänkningar. USA är ju egentligen nettosparare, så att det blir egentligen negativt för konsumenter när man sänker räntor. Eftersom man får räntor på sina sparkonton i större utsträckning än man betalar på bolån. Så att det finns ju skäl för oro, kanske framförallt för den amerikanska ekonomin. Men då ska man i andra vågskålen lägga att de finansiella förhållandena är expansiva, har blivit mer expansiva och att du har en expansiv budget fortfarande. Men det är klart, dubblade kostnader för sjukvårdsförsäkring för många hushåll. Det är klart, det där kommer ju slå in för hushåll med små marginaler. Och det där är ju svårt, särskilt kanske för oss här. Jag vet att Elin, du tittar på mig nu verkligen att du vill gå vidare och visa graf. Jag måste ändå fråga en fråga till. att du kan läsa mina tankar. Du nämnde 2025, liksom Liberation Day, då var det är över nu. Lite grann. Men man kan väl ändå säga någonting, så har man väl, om man summerar 2025, det är att marknaden och bedömare har egentligen hela tiden haft fel om effekterna av Trumps politik. De negativa effekterna. Och det här, jag tycker det här är en jättebra poäng, för att liksom, om man ska koka ner begreppet kapitalism eller marknadsekonomi till liksom ett ord, så gör jag det till ordet anpassning. Den är dynamisk, den är inte statisk. Och där är 2025 ett fantastiskt exempel, tycker jag, på det sättet som liksom marknadsekonomin tar sig an nya förutsättningar. För det är ju ingen som sätter sig ner och gråter, liksom, utan man anpassar sig till situationen. Och där skulle jag vilja hävda att är det någonting jag har lärt mig genom åren, så det är räkna aldrig ut USA.
Nej, Trots att det är världens största ekonomi så är det också en av de mest dynamiska och mest anpassningsbara ekonomierna. Och det har vi, tycker jag, vi har sett de senaste åren, för att vi har gått in i 22, 23, 24, 25 med att nu är det nog risk för recession i USA. Och den diskussionen ligger för 2026 också. Och vi har ju blivit, åtminstone om man tittar på dels den ekonomiska tillväxten, men framför allt liksom marknadsutvecklingen i USA. Så det har varit tufft och gått emot den amerikanska ekonomin och de amerikanska tillgångsmarknaderna de senaste åren. Eli, nu. Nu. Jag hade en bild med arbetsmarknaden som jag tänkte vi skulle prata om. I Sverige? Exakt, det är väl den svenska arbetsmarknaden. Ja, det är svenska arbetsmarknaden. Jag brukar ibland då och då referera till vår redaktör som ställer smarta frågor på morgonen om graferna. Han undrade om det var så att det här visar ju korttidsarbetslösa, eller hur? Att det är fler som går in i långtidsarbetslöshet och att därför försvinner den här statistiken, eller ser det faktiskt bättre ut på riktigt? Det ser bättre ut på riktigt. Skönt. Så det kan alla slappna Då kan Jonathan bli glad. Ja. Den främsta anledningen till att korttidsarbetslösheten går ner är för att inflödet in i arbetslöshet minskar. Och lägger man inflödet mot till exempel arbetslösheten i AKU så talar den också för en snabb nedgång. Och korttidsarbetslösheten har historiskt lett alla de andra arbetslöshetsgrupperna nästan 1-1. Det var en väldigt bra indikator under pandemin när det började vända. Innan det syntes i de stora siffrorna så såg man det tydligt i den här korttidsarbetslösheten. Så att den nu har vänt ner och den har vänt ner så tydligt, det ser jag som ett positivt tecken. Och det är också därför vi nu ser att hela arbetslösheten i Arbetsförmedlingens statistik är på väg ner. Därför att även gruppen 6-12 börjar minska. Så att det är inte så att alla bara flyttas vidare, utan några får jobb, men framförallt är det färre som blir arbetslösa. Och sen så kommer även de som är arbetslösa upp till 1 år komma i arbete. Och det är det här som då ska leda till, eller det här måste väl vara ett tecken på att vi både kanske börjar få en bättre ekonomi, men också att vi kommer börja få en bättre ekonomi om arbetsmarknaden kommer igång också. Att konsumenterna mår bättre här hemma. Kanske inflationen också som börjar ticka upp. Men jag tror arbetsmarknaden är en viktig pusselbit för att hushållen ska våga bli mer aktiva på bostadsmarknaden. Sällanköp är man fortfarande lite mer avvaktande kring, även om sällanköpshandeln går bättre än vad hushållen säger i sina planer om sällanköp. Så det är klart att arbetsmarknaden är viktig. Men jag tycker också att arbetsmarknaden är viktig för att vi ska tro på siffrorna. Det har varit många revideringar av svensk ekonomi och BNP-utvecklingen. Men att vi nu ser samstämmigheten, att vi hade en stark Q3-siffra, vi har indikatorer som är positiva och arbetsmarknaden har redan börjat förbättras. Trots att nu är det här tidiga tecken så de går ganska mycket i hand. Men det gör att vi kan lita på att den här förbättringen som vi ser faktiskt är på riktigt och inte kommer vara bortreviderad om 1 eller 2 kvartal. Och förstås viktigt för Riksbanken också. Om vi nu ser tecken på att det vänder snabbare än vi tror så det finns goda skäl att tro att arbetsmarknaden kommer förbättras snabbt nästa år. Och är vi då på en bra plats i slutet av året så öppnar det för Riksbanken att börja vända på skutan. Ja. De höjer nästa år, det tror du? Det är vår prognos och jag tycker mycket talar för att det blir en höjning. Sen är det klart att när vi är 1 år bort i tiden, man är ju såklart ödmjuk. December, vi har penslat in december och sen en till höjning i mars 2027. Och det är klart att det kan bli november, det kan bli januari. Det är klart, man ska vara ödmjuk. Men jag tycker mycket talar för att höjningen kommer nästa år och att det är rätta marknaden att prissätta. En bra sannolikhet för det. Du ser ut som du sitter och myser där borta när du hör det. Jag satt och tänkte lite grann på att Sverige har ju egentligen varit omvända mot USA de senaste 3 åren. För där har ju varit att nu ska du lyfta. Nu ska du lyfta, nu ska du lyfta. Och sen har vi gått mer eller mindre sidledes då, under de här åren. Men det ser ju onekligen bra ut för 2026. Och då kan ju inte jag säga emot dig åtminstone på att räntan ska upp. För den är ju liksom givet att konjunkturen accelererar så har vi ju en ganska låg styrränta idag. Ja, men jag tror man ska se det både som en normalisering tillbaka upp till då mitten av Riksbankens normala intervall, men också att vi kommer in med en mer expansiv policymix än vad både Riksbanken och regeringen egentligen hade tänkt. Alltså det såg ju rätt dåligt ut där i början av september när man fattade besluten om budgeten och då såg det ut som att konsumenten inte hade kommit igång. Nu har vi bevis för att det var bra fart faktiskt under 3:e kvartalet. Det kan bli lite lugnare nu under Q4. De här svaga signalerna under sommaren bör ju dyka upp någon gång i statistiken. Men vi är på en bättre plats, det ser bättre ut. Och nu kommer det ut riktigt mycket pengar till
direkt till hushållen samtidigt som räntan har sänkts till den här nedre delen av intervallet. Ja, det talar för att vi kommer se en normalisering och vi ser också ett lite högre underliggande inflationstryck. Inte egentligen långt över målet, men ändå att man mot slutet av året kommer ligga över inflationsmålet om man räknar bort den sänkta matmomsen. Jag gissar på att det här är anledningen också till att du la bundna bolåneräntor under den här granen. Ja, men precis. Men det finns ju inget skäl att tro att Riksbanken ska sänka igen. Nej. Om ekonomin nu växlar upp snabbare än vi tror och inflationen kommer ner som förväntat, så kommer Riksbanken ligga still och nästa naturliga steg blir en höjning. Och dessutom, som vi ska prata om strax, så har vi rätt mycket statsobligationer på väg ut för ett tryck uppåt på räntor som kommer synas i de bundna boräntorna. Aktier upp, räntor upp. Allt ska upp. Allt ska upp. Allt ska upp. Ja, allt ska upp. Glöm Ja. bara inte priset på obligationer när räntan går upp. De går ju ner. Ja, det är sant. Precis. Bra, vad säger du Elin? Ska vi avrunda? Ja. Vilken härlig Tyvärr. fredag det blev. Och jag känner mig optimistisk, kanske mer än på länge. Det gör mig glad. Jag blir nästan orolig. Men jag förväntar mig att vi sitter här nästa vecka igen och diskuterar. Och då kanske du är tillbaka i din Vi får se. pessimistiska... Får se vad helgen har att erbjuda. Ja, vi säger i alla fall stort tack för att ni har tittat och ser fram emot att vi är tillbaka igen 11:45 på måndag, precis som vanligt. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.